Och det är Ida Mattsson och Leon som tar täten. Jajamän, Ida Mattsson i en svart liten tröja. Ida som leder för Helena Sund från Kungsbacka. Då har vi Linus Wahlbro på en tredje plats. Men Ida Mattsson och Leon. Helena Sund, Kungsbacka och Linus Wahlbro på Märsta. Så ser ställningen ut när de går in i ut på den sista dragsträckan. Jag tror att det kommer att stå. Den ställningen kommer att stå ständigt fram i mål. Men den viktiga fjärde platsen tas nu av 617. Eller Albin Svensson på längre håll. Jag tror det var Albin som var inne på fjärde plats. Vi får se vad målet.